Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på ett samtal om mediernas roll. Vad menas egentligen med medier? Tidningar, radio, tv, internet och sociala medier. Där sprids nyheter, kunskap och information. Är medierna fria i Sverige? Ja, grundlagarna skyddar rätten till fria medier. Vad betyder fria medier? Att staten inte kan bestämma innehållet. Ingen politisk makt styr vad som sägs. Vad gör medier för samhället? Mycket. De informerar oss om nyheter. De är en plats för diskussion. De är också viktiga för underhållning. Journalister ska kunna granska makten. Ja, de granskar politiker och andra maktpersoner. Vad är offentlighetsprincipen? En viktig regel. Den betyder att myndigheters handlingar är offentliga. Så vem som helst får läsa dem. Ja, om de inte är hemliga. Hemliga handlingar kallas sekretessbelagda. Hur hjälper det journalister? De kan begära ut dokument från myndigheter. Till exempel e-post och andra handlingar. På så sätt kan de granska hur beslut fattas. Får staten stödja medier? Ja, staten ger ekonomiskt stöd till nyhetsmedier. Det hjälper till att hålla många röster levande. Får man vara anonym när man tipsar medier? Ja, man får lämna uppgifter utan att straffas. Och man har rätt att vara anonym. Det kallas meddelarskydd. Vem är ansvarig för vad som publiceras? Det finns en ansvarig utgivare. Den personen har juridiskt ansvar. Utgivaren måste följa lagar om förtal och kränkningar. Hur vet man att journalister gör rätt? De ska kontrollera sina källor. De ska använda flera oberoende källor. Nu vill jag veta mer om olika slags medier. Det finns 2 huvudtyper. Privata medier och public service. Vad är privata medier? De drivs av företag. De finansieras med reklam. Dagstidningar och kvällstidningar är exempel. Hur tjänar de pengar? De säljer tidningar och de säljer plats för reklam. De flesta finns också på internet. Där uppdateras nyheter många gånger per dag. Finns det privata tv-kanaler också? Ja, kommersiella radio- och tv-kanaler. Vissa tar betalt av tittarna. Vad är public service? Det är 3 företag med ett särskilt uppdrag. Sveriges Radio, SR. Sveriges Television, SVT. Och Utbildningsradion, UR. Vad är deras uppdrag? De ska vara oberoende. De ska inte påverkas av politiska intressen. De ska rapportera sakligt. De ska låta olika åsikter höras. Får de ta ställning? Nej, de ska inte välja sida. Hur finansieras public service? Genom en avgift via skatten. De får inte ha reklam. Varför finns public service? För att alla ska ha tillgång till saklig information, oavsett var man bor och oavsett hur mycket pengar man har. Vad gäller för internet och sociala medier? Där kan vem som helst skapa innehåll. Man kan skriva, göra videor och starta bloggar. Kontrolleras innehållet där? Inte lika mycket som i andra medier. Därför är källkritik viktigt. Vad betyder källkritik? Att man kontrollerar om information är sann. Man ifrågasätter det man läser. Varför är det viktigt? För att falska uppgifter sprids snabbt. De kan påverka vad människor tycker. Man måste veta vem som står bakom. Man måste kolla om källan är pålitlig och se om flera källor säger samma sak. Om jag sammanfattar. Medier är tidningar, radio, tv och internet. Ja, I Sverige är medierna fria.
Staten kan inte styra innehållet. Offentlighetsprincipen gör att journalister kan granska makten. Precis. Privata medier finansieras med reklam. Och public service via skatten. SR, SVT och UR är public service. De ska vara oberoende och sakliga. På internet kan alla skapa innehåll. Ja, Därför är källkritik viktigt. man måste kontrollera vad som är sant. Bra sammanfattning. Det här var ett samtal om mediernas roll. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.